Nu kör vi på riktigt. Jag vet att det här är en liten orättvis jämförelse, men nu blir det en head to head här. Det är Möllis Tompy Vete Stout som jag hyllade så in i helvete. Sen ställer vi den mot den som alla tjatar om i hela världen. Jag vet att den inte riktigt är samma stil. Den är lite sötare och lite mer tjosmisk grej i. Men ja, ska vi sätta två mästare mot, eller en mästare mot en mästare, då kör vi väl Noah. Omnipolos Noah. Vilken kväll det blir. Herre jösses. Svart kapsyl. Där är på Omnipolon också. Chipper Rop. Sitter här ute. Det är septemberkväll. Fortfarande inte monstermycket skum i den här. Lite bättre än förra gången. Det var lite tidigt på bollen. Ändå jättevacker. Vi ställer den bakish eller så där så att det syns. Sen ska vi prova den här. Hej Sol, kommer du tillbaka? Nu kommer en häst bakom och står och glor. Och en hund som skäller på den. Lite mindre bubblor. Fortfarande bubblor. Vi ställer in den. Där. Jag doftar på Tompin först. Ja, jag skulle ju tro att det doftar lite sötare och mer om den här rackaren. Ja. Nu tänker frun lägga sig i och dofta också. Ja, frun sitter på andra sidan här och bisitter. Oj, men alltså doften på den här är helt sinnessjuk egentligen. Eller egentligen, den är det. Oj, det luktar choklad. Ja, men det är bara det. Kommer att slå den heter ju liksom Noah Pekan. Ja. Ja. Ja, men pekan är inte choklad. Jo, men ish. Nej, pekan är nöt. Ja, men same. Ja, Tompy. Den här, ja, båda två är ju femmer för typ alla i hela världen. Så att vi testar. Men på riktigt, gud vad god den är. Men vad fan? Ja, len och fin. Så in i helvete. Lite kanske för mycket bäska för mig egentligen. Jag kan tänka mig det, men för mig är den där. För den här finns bästa. Det ju liksom aldrig någon syra i, utan den är ju bara rund, eller vad man ska säga. Den här är ju en sötare med liksom godissmak. Och jag förstår att det är orättvist att jämföra dem lite. Fan, vart tog myspyset vägen? Den måste in i bild, sådär. Kommer jag peta ner den med armbågen här så. Ja, men jag smakar den här då, så får vi se. Två mästare mot varandra. Alltså, den är ju också jättegod. Flaskorna flyttar sig ur bild hela tiden. Vad säger frun? Noan har ju en mycket chokladsmak. Väldigt mycket. Ja. Den känns nästan tjock och dricka. Ja. Den är ju som oljig i smaken. Ja, där är den ju. Där är den ju. Den är ju inte alltså rinnande. Den känns ju liksom att man får en... Det där jag menar med att det är två olika typer av stout, så det är orättvist att göra den här jämförelsen. Men när jag vet att det här är liksom typ de bästa stout som går att få tag på, så tänkte jag att jag har dem hemma. Det är klart som fan jag gör en test på båda samtidigt och jämför. Båda två är ju superfina. Ja. Ja. Jag är ju inte någon stout-människa, men jag tycker att de är goda båda två. Jag skulle dock bli mätt på ett glas och det skulle vara en fin efterrätt. Men den här är ju mer efterrätt. Den där är ju mera... Förrätt, nej. Nej, men den skulle jag kunna tänka mig också till efterrätt. Alltså till en ostbricka och likaså den där. Liksom. En god ostbricka. Och,
med lite marmelader och grejer och det skulle sitta fint. Mm. Kanske inte just till en efterrätt som är söt utan, utan en ja, precis. Savory liksom. Ja, ja, ja. Absolut. Ja. Eller en ja men verkligen. Kan vi ens utse en vinnare? De är för olika va? Det var som jag trodde ungefär. Nej, jag tror inte att jag kan säga för det är, så, det, är olika, det är för olika stilar. Jättegoda båda två. Ja, jag tänker inte säga att någon är bättre här. För det är olika stil. Det var som jag tänkte, men jag tänkte jag ska fan jämföra dem. Jag ska göra så här. Det är orättvist. Jag håller kanske lite mer på Möllis på Dompin där. För att den är... Ja, jag gör det också. För just, den är lite mer kolsyrad, vilket gör att den blir lite lättare att dricka för mig. Och den är bäskare och den där är sötare. Mm. Och jag måste bestämma mig här också, känner jag. För jag, nu när jag jämför det... Det blir väldigt varmt. Jag förstår det, men den kan vi flytta lite. Ja, men du kan väl hjälpa mig att ge mig glaset. Så, ja, det kan jag. Ja. Nej, jag bestämde mig faktiskt också för att säga att jag tycker den ena är bättre än den andra här. Och den är nästan säger... för tung för mig. Alltså den blir för Nej, men det förstår jag. Och jag tycker... Och det var därför jag sa att jag tycker att Tompen i mitt utlåtande om den sa jag att den är en femma. För den är... Jag sa inte basic stout och jag vill inte säga basic stout nu heller. Men den är en bättre komplett stout. Den här är ju mera en godis och inriktad. Det visste jag ju innan. Men det blir så. Den kostar 40 kronor, den kostar 50 kronor. Det är skitsamma i den här stilen. För den här stilen har inte pengarna betydelse på den... Nej, man köper ju liksom inte en platta med... Nej, och jag vet inte, den här var väl 8,5%, ja, och den här är 11, så att, ja, det är väl rimliga priser, det är inte... Men det är inte, sådana här öl köper man ju inte på pris. Betalar man alltså efter alkoholhalt? Nej, det gör man inte, men bolaget gör ju det. Men, men du kan köper du på alkoholhalt, det kommer ett program på, eller kanske har släppts när det här kommer, det vet jag inte. Jag gjorde ett test på Arboga 10,5. Vedervärdig. Och, men den kostar, nu kommer jag ihåg, var det 15 kronor. Och det är lika stark som den här. Vilken dricker så, man? Ja, nej, men vilket som är godast, ja, absolut. Så, ja. Nej, jag tycker den här är för jättegod. Men den är för specialiserad. Mm. Det här är en bra stout till alla lägen. Så att jag tycker att Tompi är mer komplett än den här. Vill du ha en specialiserad sån här choklad sinnessjuk godis tjosanhejsan, ja fine, men den är det är tunnspårigt liksom. Och det är jättegott och den är fantastisk och alla säger ju det också, det är inget snack. Men det är mera en komplett helhetsstouts upplevelse. Den är specialiserad. Jag visste det här innan, men som sagt var, jag tjatar igen. Jag ville göra en jämförelse för att jag kan, så då gjorde jag det. Om det var intressant eller inte, det vet jag inte. Jag tyckte det var intressant att ställa två masterpieces emot varandra i alla fall. Alltså, de är ju oljiga, så man får till och med på läpparna liksom. Ja, men den här är ju ändå mer. Jätteoljig. Mm, ja. Angenämt på sitt sätt, absolut. Ja. Och vad kan bli bättre än sätta på sig en hoodie, sätta sig ute på altanen en septemberkväll. Vad kan det vara? 15 grader, tända ljus. Och sen kan jag ju säga det, för det ser ni, det sitter en naken fru på andra sidan bordet här. Jag kan ju ljuga, men det behöver ju inte ni veta. Ni kan få fantisera om det. Så att, De får väl inte fantisera om din fru? Det får du väl, landet är fritt. Ögongodis är till för alla. Ja, ja. Det har vi ju sagt många gånger. Han som jag åkte med här, de hade i jobbet här, passus. De räknade läckra tjejer. Så sen jämförde de på dagens eftermiddag. Så vi kom till 53 igår. Var det igår? Fast jag tror att det är så här också, att det är lite konstigt. Jag tycker också att tjejer är snyggare än vad killar är oftast. Ja. Tycker jag också. Ja, jag tycker tjejer är snyggare än killar. det tycker Nej, jag men det finns ju fler snygga tjejer än vad det finns snygga killar egentligen. I alla fall i våran ålder, du kanske själv är lite yngre. Ja, men det är ju helt sinnessjukt. Man kan åka i någon bil här och säga, är det en schysst häck som går där? Och så kommer man närmare och sen bara, aj, hon var typ 12. Ja. Det är ju, då känns det så där. Då vet man ju att man är körd för länge sedan. Ja.
Ja. Där har ju ögongodiset slutat vara till för alla, om vi säger så. Också om de är 12, då är det inte till för alla. Nej, det är riktigt. Men vi har nog alla killar råkat ut för det. Det är lika pinsamt varje gång och det är inget man vill. Men faktum är ju så, de klär ju sig på det här viset. Det är inte då så att jag menar att folk ska burka, men det är ju... Nej, men och där är ju skillnad, vi drar dem lite högre i ålder också. Vi kan ju ta 20 som en gräns även där. Men jag har ingen gränser. Men skulle jag titta på en 20-årig kille? Mm. Nej, för han ser ut som en pojke. Ja, det är... För man har ju ändrat sin... Medan en 20-årig tjej ser ut som en kvinna. Eller vad man ska säga. Ja, du har ett poäng. Men det kan du absolut. För att en 20-årig pojk ser fortfarande ut som en pojk. Ja. Medan jag kanske då har vuxit ifrån det svärmiska... Ja, och jag har inte vuxit ifrån 12-åringar, eller? Men det är ju inte riktigt där det handlar om. Utan det handlar ju liksom om hur mognadsmässigt man ser ut. Och det är ju skillnad på en kille och en på en tjej. Medan jag tycker att det är ju ganska så kort spann som man gör en snygg kar då. För snart så blir de ju gubbe istället. Så då har jag är ju över 40. Jag är ju... Då är du gubbe. Det är jag väl inte. Jag har ju knappt fått mustasch. Mellan ungdomsfrisyr och hoodie som... Inte vet jag. Ja, du kanske ska jag kommer inte ens på någon ung människa. Nej, Rickard, du får vända på hudden och ta den framåt. Då kan vi prata om det. Ja, du tänker så. Nej, du är fin, gubben. Men det är ju väldigt kort spann jag har att titta på då. För det är ju mellan 29 och 30 de ska vara. Nej. Mellan 29 och 30, ja, då är man ju fucked for life alltså. Men bara, och sen ser man ju direkt när de är där också. Nej. Ja, nej, men det är ju uppenbart. Man ser precis, han har skostorlek 23. Nej, inte 23. Det är ju typ som Emmy har. Ja, men jag sa fel. Hunden la sig där. Och Samantha visar sig. Jo, men hon var vid dammen nyss. De har visat sig. Hon är lite överallt. Men titta nu här. Vänta, jag ska knuffa lite på den här. Och sen kan ni ta en... Nej. Ta en klunk. Nej, men det här blir så... Men nu är det fel. Nej, men jag flyttar bort den här. Sen, ni ska ta här. Och så flytta bort den. Du ska ta det fina ljuset. Nej, ska flytta bort den. Ja, men den syns. Ja, den syns. Där, nu har ni... Där. Nu kan ni ta en skärmdump. Sen kan... Nej, på den sidan. Så att inte... Den syns. Där. Nu ska jag göra en glad min. Sen kan ni ta en skärmdump och ha det här som när ljuset lyser igenom ett fuktigt glas med stout. Och det är en glad Noah-gubbe här. Och en glad Rickard-gubbe. Och en glad gubbe här. Så att om vi räknar ner så ska jag se glad och rolig ut. Sen kan ni ha det här som bakgrundsbild på era datorer. Så där har ni er bakgrundsbild. Varsågoda mina kära vänner. Jag ska själv ta ett skärmklipp på det här. Så ska jag lägga in över ett glas här där den här är. Sen kan ni ha det. Sen ska jag bjuda på det som bakgrundsbild. Jag tycker vi ska göra tvärtom. Jag tycker vi byter och sen så gör du likadant igen. Likadant. Nej, jag har koll här. Ska jag likadant igen? Ska den ha... Nej, men du måste täcka där. Ska vi ta en för Mollis också där? Nej, då har du liksom en uggla där och sen en uggla där. En uggla där. Du tänker så. Där, Mollis Tom. Ska vi göra om då? Då lutar jag in mig lite. Och så Mollis. Och så är vi sponsrade. Och så ska jag se glad ut igen. Och så kan ni ta en skärmdump alldeles strax här. Ja, en uggla här och en så uggla där. Ni som jobbar på gruppboende, lova inte att ringa nu. Alltså, Jag behöver inte hjälp. Det är inte bara gruppboendet utan sedlighetsroteln kommer också, tror jag. Ja, precis. Den är värre. Ja, det är det faktiskt. Ja. Jag hoppas att ni förstår humor. Absolut, absolut så pratar vi inte om det på något sätt på det viset. Rickard älskar bara sin 42-åriga fru. Nej, sol också. Ja. Mm. Men det är våran häst. Fast jag hoppas att det fortfarande inte är på det viset. För det är också, tidelag är inte tillåtet, Rickard. You wish. Nej, verkligen inte. Nej, really not. Så är det. Nu rann tiden iväg lite, men det får vi bjuda på. Vi måste ställa in någon. Lite. Ja, nej, men så är det. Det fick väl bli ett feel good avslut här. Mm. Och helt enkelt får vi sitta här och dricka upp dem och fördriva tiden. Om ni inte vill se mig så borde ni ha stängt av för länge sedan. Ja. Dessutom vart det... Alldeles för varmt med hoodie.
man förstår eftersom jag sitter naken här. Ja, nej. Precis. Nej, det vart alldeles för varmt för hoodie. Jag som tyckte att nej, men det var lite urvigt. Nej, så att jag tar på mig en hoodie. Men det var, det skiter vi. Mm. Ja, det vart en tisha. That's life. Ja, så är det. Mm. Så är det mätt. Nej, jag tänkte bjuda på en naken chock här, men jag skiter i det. Ja, men jag fick en feeling när tröjan åkte upp här, men sen då går vi fan inte bara. Ja, så är det. Är det något mer vi ska säga om? Nej, jo, du kan sitta där naken. Du kan springa runt huset naken, nej, men det är ingen som ser. Okej. Mm. Ja. Är det något annat vi ska säga? Nej. Det är ganska skönt en när, septemberkväll. Ja, när avsnittet kommer är valet avgjort. Mm. Det kan ju vara spännande också. Det kan vara spännande. Om jag inte släpper det här på söndag. Vi får se. De sa att jag skulle då blir det valavsnitt. De sa att jag skulle ta med mig bikini för att jag skulle bada i fontänen. Mm, så att, vi får hålla den öppen om det blir fontänbad om det går riktigt bra. Men det kommer ju inte bli någon munspelsspel. För jag fick inget munspel. Nej, du får... Jag tänker inte spela du, med. Nej, men du får skriva det i gruppen så att det inte blir mayhem. Mm. Fast hur många var det som såg det då? Var det någon som sa något överhuvudtaget då? Nej. Jag behöver inte dravla om här. Jo, det var många som såg det. Mm. Men alltså... Ja, nej. Tompin tar jag. Ja, jag har fler tompin för jag köpte ett gäng på bolaget. Och det har jag inte sagt. Jag har inte låtit de här stå. Mm. De är värmande och härliga ändå. De här är kalla. Och jag tycker om kall. Det, jag vet att smaken kommer fram mer. Det tjatar jag om varje gång. Och det gör de. Men fan, dryck ska vara kall om det inte är kaffe. Punkt. Det där vet ni också. Det har jag sagt sedan länge. Jag håller lite med där också lite grann att det ska vara lite uppfriskande när det är en sån här dryck. Annars kan du lika gärna dricka glögg eller kaffe. Ja, men lite så. Glögg ska inte vara kallt. Nej, glögg och kaffe ska vara varmt. Ja, ursäkta, det var två då. Ja, te. Ja, te går ju. Det finns ju islatta och bögiga saker. Det går ju också. Jo, man kan skämta om bögar. Man måste inte tycka illa om bögar. Vi tycker jättemycket om jättemånga. Ja, bögar. Naturligtvis gör vi det. Men man kan skämta om bögar. Ja, vi kan skämta om allt och vi gillar man inte kan, och vi är inte så lättkränkta. Nej, så att vi kan... man kan skämta om... blondiner. Feta och blondiner och storörade och ja, vad som helst. Ja. Det är inga konstigheter. Man kan skämta. Let it go. Man måste. Just chill. Ja. Herregud, jag är både blondin och lite korkad. Ja, naturligtvis. Och jag är både fet och storörad. Ja. Stora öron, stor fot. Undantaget som bekräftar leren. Leren? Vad är leren? Stora öron, stora hörlurar. Två starka öl, två stora hörlurar. Ja. Jag var inne på att göra en live av de här också, men jag kände att nej, det blir mer avslappnat. Och, inte avslappnat, det blir jätteskönt att konversera med andra, men det blir lite så här. Då måste man sitta och läsa alla kommentarer, lite fast så, det blir lite kommentera gärna ändå. Ja, nej, men får gärna kommentera. Jag måste step it up, jag måste ha mer följare och mer tittare och allting. Dela om det är någonting som ni gillar. Och, jag tycker inte om att tjata och hora om sånt, nej, men jag skulle behöva utvecklas lite grann. Så att om det är något avsnitt ni gillar i alla fall, så please gilla eller dela någon gång i alla fall. Det är inga konstiga, men om det är något som ni speciellt tycker om, då skulle jag vilja att ni gjorde det. Som sagt, jag ska inte harva. Ja, gilla, dela, prenumerera, prenumerera. Men gör det. Gör det på något som ni tycker om. Om ni... Nu fick fasanen. Hörde ni fasanen? Oj, jag hörde Mora. Jag hörde Mora. Våran fågelhund. Kanske den. Kolla på öronen. Nej, jag måste vrida. Nej, hon syns. Vad söt hon är. Hur fin, Bira. Hon hörde också fasanen. Hon hörde också fasanen. Gumman. Ja. Bira, där kom det en katt. Det kom en katt som ett streck på vägen. Tror inte ni riktigt förstår vårt liv. Vi har inga barn. Nej. Som ni kanske har förstått. Vi har bara en massa djur. Mm. För en kvart sen så kom Rickard hem med bilen så han backade in på gården. Mm. Då ser jag hur två hundar slänger sig ut. En katt slänger sig mot parkeringen. Och en av hästarna kommer galopperande i hagen och ställer sig bara råglor på husse och väntar på att bli klappad. Mm. Ja, nej, det är så vi har djur istället. Hade hönorna varit ute hade de också sprungit fram, det tror jag.
jag var tvungen att gå och gå, för hästen kom verkligen så, eller hästen, en av hästarna vi har, men hon kom verkligen fram så, Bosse, kommer du hem nu? Så jag var tvungen att gå och gosa med henne. Det är min häst, ja. När så hon kom fram och sa det, Husse, kom du hem nu, vad kul. Så då fick jag gå och hämta några äpple och ge henne. Hon ville ha äppel, folen. Ja, folen. Sol heter hon. Ja, vi är dumma i huvudet. Vi är dumma i huvudet, men vi tycker om djur. Ja, det gör vi. Väldigt mycket. Punkt. Och sen heter ju katten Samantha Fox också. Sen heter katten Samantha Fox, det är korrekt. Den ena katten. Och sen har vi en som heter Kaos, katten. Det säger en hel del. Vi har fyra katter. Så att. Fyra katter, 200. Fyra hästar. Två kaniner. Och vi har 6, 7, 8 höns kan man säga. 5 hönor, 2 tuppar. Eller hur fan är det? 6 hönor och 2 tuppar. 6 hönor, 2 tuppar. Och fiskar. Silverfiskar. Ja. Flatlöss. Och plattbaggar. Käpphästar. Knäppjökar. Och enligt några partikollegor så har vi även fått keps. Vi har fått keps också. Ja, jag har keps. Kepsbagg. Det är ingen som kommer förstå mer än de som har sett det. Men det var roligt så skämt. Ja, så är det. Jaha, du har druckit upp Tompin. Ja, den var god. Ja, då sänker väl jag den här Noan då och sen tar vi och avslutar det. Det var 21.30 står det här. Ja. Men det blir jättetrevligt. Ja, feel good. Vill man inte se hela så får man spola förbi. Nej, precis. Ni fick se the main thing i början. Sen gidrar vi lite, men det är så man får göra helt enkelt. Det var en fantastisk kväll här ute. Ja, jag vet inte hur, men det är jätteskönt så jag har kläder på mig. Jag kan kolla faktiskt. Jag kan erbjuda mig att gå. Ja. We check the thermometer om baken. Det är faktiskt bara 13 grader. 13 grader och klockan är... Men det är jätteskönt. Jag är i och för sig bara 19.36. Jag har bara ben i alla fall. Också. Only legs. Ja. Nej, men inte only legs. Only legs. Bare legs. Nej, only legs. Jag har bara ben. Just legs. Här kommer du på ben. Nej. Ja, så är det. Så är de inte. Nu vet du ju att den här ledningen som går här rätt genom bild, som stör mitt estetiska sinne som jag inte har, men som min lillebror blir irriterad på. Och jag också nu, eftersom han har piskat mig in i det estetiska bildnörderiet. Den stör mig. Jag kan inte gärna redigera bort den, men den har ingen funktion längre eftersom vi inte har någonting i den. Den borde vara borta. Då hade det varit en bra bild där. Men ja. Det blir en bra bild i alla fall. Just let it go. You get the feeling of it. Nej, men nu måste vi avsluta. Nu sänker jag den här och frun tog en tompit. Tur att jag har fler här i alla fall. Avslutar med att säga det då. Jättebra godis, choklad, efterrättsöl, stout. Mycket speciell, men smal i sin nisch. Övergripande. Sinnessjukt jävla CP-bra. Bättre overall-öl. Ta det till dig, Daniel. Bättre overall-öl än Noan. Vi måste avsluta med att visa ugglan också. The owl. Så kan vi göra. Tjena, hej. Tack och hej.